Halloj och välkomna till en ny video. Hoppas allting är jättebra med er idag. Vi är här på gården idag. Pontsan är ju ledig fredag denna veckan. Han jobbar, det är jobbevecka, så att han jobbar måndag till torsdag. Sen är ledig fredag, jobbar lördag och söndag. Så att vi är här och har varit här sedan 9:30 tror jag vi kom hit. Vi fick ta en lite lugnare morgon hemma i och med att han går upp så tidigt och alltid annars typ. Så att skönt för han att slippa stressa hit. Men nu är han igång igen i alla fall och har fortsatt inomhus. Jag tänkte jag skulle gå in och visa hur långt han har kommit. Nej, har du vaknat? Nej. Ska du följa med in och titta vad pappa gör? Yeah. Lillbella har haft en jättejobbig period nu. Hon har icke velat sova. Hon har varit jättesvår att somna. Jag har hållit på alltså en halvtimme, timme per gång. Hon ska ju sova innan hon somnar. Sen har hon sovit i en halvtimme. Så att det var tufft nu. Hon är på allt hon kommer över. Så att det är jättetufft att redigera liksom och få gjort sånt där jag måste koncentrera mig. Men vi får hoppas att det är en snabbt övergående period så att det blir enklare att redigera och göra annat igen. Men vi går in och kollar pappa Pontus. Nej, öppna dörren. I am supposed to be the one you can trust. Japp, hon vagen. Så, då är det lite kvar nu bara. Sätta en regel till där. Täta de skarvarna. Tejpa lite där under. Och sen ska jag börja plasta. Och det ska bli nice. Japp, det ska bli nice. Tänk vilken syn, det här är helt plastat. Uh-huh. Häftigt, kommer vara gå här uppe då. Ja. Och tänk sen när man ser isoleringen då. Det är nice. När det är helt isolerat också. Så det går ju väldigt snabbt framåt just nu. I och med att ovanvåningen snart är färdig när han har satt plasten så är det ju snart dags för isolering. Och när det väl är isolerat så ska vi börja bygga upp väggarna och det ska bli så jäkla roligt alltså. Jag längtar och längtar och längtar och längtar. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt att jag längtar i denna serien. Men jag längtar ju jättemycket. Eller hur Bell? Ja, titta Bella där kameran. Är det Bella? Och nu kommer pappa. Där Bella. Titta. Wow. Ja, kramas. Ja, idag ska jag i alla fall, tänkte jag skulle plocka loss lite hagstolpar där ute. Och så ska jag mocka och fixa till hästarna och så ska jag fylla på vatten och sånt till hönorna. Så det blir en hel dag på gården. Millan hon är i skolan så att hon slutar 21. Så ska jag hämta henne då så ska vi köra upp här sen igen. Jag tror först främst att jag ska äta min baguette jag har köpt. Jag testade en baguette med brieost salami. Jag hoppas den är god, vi har aldrig testat det innan. Så tänkte jag får väl äta den först kanske. Så att vi är lite mätta i magen. Bella hon är lite snodig. Och jag min baguette. Pontsan fastar ju fortfarande. Pontsan fastar ju fortfarande. Fast han har så att äta kanske på helgen och så när han känner för det. Hur mycket har du gått ner? Det vet jag inte, jag har inte vägt mig för länge. Har du inte det? Han har gått ner vikt i alla fall. Ja. Yeah. Men det är inte så konstigt att man inte äter. Inte. Oj. Ja, jag är vår vän. Ja, jag är vår vän. Jag och Bella går ner en sväng igen för hon är så tung att gå och bära på. Ja. Vi ska se om jag kommer förbi. Woop. Kalle om du behöver hjälp med något. Ja. Mm.
I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Always be there. And I want. Tillbaka igen efter att vi har varit hemma. Jag har hämtat Millan ju, och sen så har vi varit inne på Biltema och köpt ett galler, kompostgaller. Vi ska sätta upp som en grind för Bella hos mamma. Hon ska bara dra ner allting som är i fönsterkarmarna och sånt, så måste vi skärma av henne lite. Vi får gå in och kolla hur det går för Pontus. Hanna. I don't need no one to say you're complicated. Cause I knew from the start this might be overrated. Vad är det för en sexy byggare här? Ingen aning. Går det bra? Ja, det tycker jag. Nice. Mm. Vad är det nu du gör? Spikar fast takstolarna. Så är det. Jag bara näst upp dem. Är det sitter du gör? Jag har plastat det, det missar du kanske. Nej! Kolla, hur kunde jag gå förbi det utan att se det? Oj, så är jag inte ens. Va, Bella, det missar vi ju. Nu måste vi gå och titta. Mm. Oj, vad du blev snygg, Gila! Vad snygg hon blev! Oj, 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 oj. Hon blev jättesnygg i sin nya halsband. Wow! Hur glad blev hon också för det. Wow, den tar vi. Wow. Vad sjukt. Vad är det med dig? Nej, men du ska inte äta sån. Ja, gick det lätt då? Ja. Var kommer de in och ska isolera? Ja, de gör uppifrån. Ja, de brukar göra hål, men nu kommer de göra uppifrån, men annars gör de bara hål. Där är ju också ju för tusan, det missar jag det med. Vad tittade jag på? Jag tittade på dig för du är så snygg. Annars gör de bara ett hål. Så skär med kniven så in med slangen. Och sen har de färdigt tejpar dem. Ja. Men nu kommer de utifrån. Ja. Så är det. Mm. Vi sitter 30 cc. Ding, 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 ding. Det är markerat redan. Mm. Mm. Håll barnet lite. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Sko på dig. Ja, hon har varit på Biltema ju. Handlat. Fina. Kolla, Gillat nya halsband. Nytt. Hon fick ha något nytt. Hon har ju inget sånt vanligt. Nej. Hej, vad fin du. Vad jättesnygg. Titta.
reflexer för lyckstickor. Jaha, så ska du börja plasta andra sidan nu också då? Mm. Hinner du fara med det idag med? Jag kan bara göra den sidan nu, alltså kuporna. Ja, du har inte så det räcker eller? Jo, men jag måste sätta ett rör till avloppsluftningen i ett av de facken först, så den har jag inte. Så den får jag köpa imorgon. Ja, ja, okej. Okay. Så det kan jag inte sätta. Nej. Sätta en vård om jag vill, men här ska den gå. Ja. Gutte! Mm. Millan, hon bölade typ halva vägen till Ängelholm för att hon ville inte vänta så länge som till ikväll för att träffa sin kusin. Så bölade hon och så bara, jag vill inte vänta så länge. Och sen när vi kom var hon nöjd där inne och så tog vi oss en glass och sen hela vägen hem så har hon varit helt exalterad. Och jag längtar så himla mycket, som är så roligt, och det är så roligt och det ska bli så kul att träffa honom, så det är roligt att hon ska få träffas ikväll. Ja, det är det. Det var länge sedan nu. Så, ja, men jag tänkte att vi skulle köra hem till det typ så här eftermiddag. Mm. Ska du med hem då? Eller ska du fortsätta? Ja, så jag beror på hur mycket jag har hunnit då ju. Mm. Så jag tänker ju till 5 eller något. Jaja, men då är jag ju färdig. Ja, men då fortsätter vi filma nu då i några timmar till. För klockan är 2:30. Ja. Så en och en halv timme till. Då hinner jag få upp den i alla fall, kanske en kupa. Ja, nice. Nice. Titta pappa. Titta pappa. Jag kan spika igen. Det är ajajaj i förhånen. Det är ajajaj i förhånen. Den är sönder ju. Yeah. Det blev bättre. Det är riktigt gott att vara för hästarna idag. Gott att vara för Pontus. Jajamän, det är nice. Mm. Det är sån skillnad på vad han har det sånt väder. Ja, det är det. Helt klart. Det blir mycket snyggare när det är på, alltså så, då har det liknat någonting. Ja, men shit vad det syns, alltså man ser ju verkligen där hur mycket plats som försvann. Det känns mycket mindre där nu. Alltså det är stor skillnad när du står där, så bara shit vad lite plats där ute. Det fortfarande, så funkar ju trappan. Ja, man får bocka sig. Ja, går lite på sidan liksom, mm. Men det är inget jobbigt. Nej, du är ju längst av alla så att... Precis. Det är skönt. Ja, nu vill jag leta upp en grej. Okej, okay. Vad då för något? Mitt fogskumt där borta. Ska du göra med det? Jag bara en skarv jag fått äta där borta. Okej. Even though if your mind is telling you it's all a lie. Ska du ta kisen, Bella? Ska du ge kisen mat? Ja, du ska den få sten. Vad snäll du är. Ja. Ska kisen få sten?
grisen där. Åh. Grisen busar med dig. Åh, grisen vill ha mat. Ja, titta grisen. Ska vi ge grisen riktig mat, Bella? Bella? Oj, vad det är mögig. Oj. Har du din spann? Ja. Vi plockar lite sten till grisen. Ska den få lite mat till? Ja, du är snäll. Ja. Ja. Vad god mat grisen får. Oj, nu trillar maten av. Du tar bort den. Kom. Ska du ge kisen det? Ge det till kisen. Nej. Varsågod kisen. Ska vi sätta det här inne i boet? Kom. Vi sätter det här inne. Ja. Så. Det är kisen. Nej, nu får vi låta kisen äta. Ja. Nej, men blir du förbannad? Ska du mata vovven också? Ja. Ja, du är snäll. Varsågod vovven. Ja. Ja, du får allt. Vad gott, Gila. Du är hungrig. Jag smakar med Bellas mat. Om nom nom nom. Om nom nom. Åh. Åh. Lilla gungen och började leka. Men så sött att hon fattade att hon skulle ge grisen mat. Titta mamma, ja. Oj. Det har du gjort fort. Ja. Ja, klar. Snabb liten grabb. Det är du. En snabb liten grabb. Ja, det blir skitbra. Du känner dig nöjd efter det? Ja. Då kan du ha fredagsmys med gott samvete. Ja. Jag var inte ensam uppe. Jag har snackat en del med flugorna. Ja. Ja, det var jäkla. Vem vill vara där vid dig? Ja. Mysigt. Mm, de dras till skit. Ja. Det är sjukt roligt att komma upp här och se hur långt han har kommit. Jag har varit ute nu kanske en timme, lite mer. För Bella hon har sovit, så jag har satt upp staket till hästarna så att jag har utvidgat. Heter det så? Heter det utvidgat? Ja. Utvidgat. Det lät fel i min mun. Ja, jag har i alla fall gjort deras hage större igen, vinterhagen. Så jag kan visa det sen när jag kommer ut. Men detta ser bra ut. Ja, det är nice. Mm. Du är duktig. Du med. Ja. Är du färdig för idag? Mm. Mm. För det är jag. Det är sinnessjukt mycket flugor det. Mm. Kan du titta på ditt verk och vara nöjd? Mm, ganska så faktiskt. Mm, skönt. Ja, nice. Mm. Det surrar bara lite här.
Mm. Inget annat du tänker på? Ska du åka hem nu, tänker du? Nej, jag ska åka hem snart. Snart? Nära snart? Ja, typ 5 senast. Ja, gött. Hur då? Kan jag plasta lite till då? Ja. Ja, jag väntar med dem där. Mm. Jag får nog lite spillbitar på hörnorna här nu. Ja, kan du använda dem? Jag använder det. Ja, den är inte så billig så. Nej. Men den var ju länge. Ja. Men en rulle till så är jag nästan färdig att ta upp. En och en halv kanske. Mm. Du menar, det är inte mycket. Nej. Jag har använt en och en halv rulle nu kan jag. Mm. Det är bra. Skönt ska bli också när vi har tömt här uppe. Så att här är fint städat. Ja. Sen så är det liksom bara, då kan man lämna övervåningen. Då kan man bara låta den stå. Oj. Det där var till och med tur du trampade på den. Där låg en bräda med en stor spik. Hon petar rakt upp. Den hade gjort rätt så ont att få i fodingen. Pontus lilla foding. Mm. Lägger den upp och ner. Så. Ja, barnen de är på studsmattan. Så jag ska gå ner och visa er hagen. Och sen ska jag ta Bella. Så ska vi bara göra redo djuren. Så att försöka jaga in hönor och sånt här. Så vi kan köra hem och hålla fredag. Här ser ni det jag har utökat. Så hästarna fick lite mer gräs där borta. Och jag lite mer plats här. Till trädgårdsland i framtiden och sånt. Så vi hoppas att den hagen är lagom stor och inte blir helt upptrampad. Men förhoppningsvis så är det väl mest här borta att bli upptrampad. Och inte uppe på kullen. Åh, hej! Tog sissan din sko, Bella? Tog hon din sko? Det är din sko. Ska du komma? Ska du komma? Kom då, Bell. Mamma. Kom då. Killa! Fäst upp detta sen jag är klar för idag. Mm. Kul att man kan se, börja se liksom hur utformningen kommer att se ut. Ja. Ja, och då säger vi väl att det var allt för denna videon idag. Och nu är det ju snart färdigt för isolering på övervåningen. Så nu blir det ju att... Det är rätt mycket jobb på innan isolering. Just det. Du ska sätta sådana också. Jävla massa pinnar som ska upp. Ja. Jag bara, det är snart färdigt. Men det går rätt så fort att gläsa faktiskt. Ja, förhoppningsvis. Men jag behöver bara gläsa väggarna och taken. Behöver jag inte gläsa in isolera exempelvis. Nej. Jag behöver egentligen inte plasta dem innan isolering heller om inte jag vill. Så att, men det är ändå nära. Ja, så här nära har vi aldrig varit innan. Nej, såklart. Ja, det får allt för idag i alla fall. Hoppas att ni gillar den videon. Glöm inte att ni måste trycka tummen upp. Och så måste ni prenumerera om ni är nya på kanalen. Renorera på vår kanal. Renorera på helt enkelt. Och så får ni ha det så gott. Hejdå! Hejdå! Ja, det vinkar hejdå. Hejdå allihopa, säger Bella. Vill du också säga hejdå? Bye bye.